Hur började det med att din samarbete med festivalen? Ja, hur började det? Jag blev uppringd av Fatta. Vi kände till varandra sedan tidigare. Vi har känt varandra på distans i många år. Sådär, liksom. Båda har vetat vem båda är. Men han kontaktade mig och introducerade mig för den här festivalen och hade hört om mig som översättare. Och bjöd in mig för att arbeta med de här texterna. Och även andra texter som vi planerar översätta framöver. Vi har en diskussion kring att försöka översätta Kurtjajamo av Akram Osman, vilket är ett stort projekt som kräver någon form av finansiering som vi inte har lyckats få till än. Sådär. Men jag hoppas kunna få igång. Det vore en enorm utmaning och en ära att översätta till svenska. Något som är väldigt intressant för mig som en afghan som sitter här och pratar med er angående översättningen av kulturen i själva språket. För det första, det är inte så många översättare i svensk kulturen som översätter text från persiska till svenska. Inte från Sverige, men om jag backar bandet ännu mer. Var kommer det här intresset från? Hur började allting? Mitt intresse, det är som allt annat i livet en väldigt slumpartad historia. Livet är väldigt slumpartat för de flesta i alla fall. Man har inte en utstakad bana från att man går ut grundskolan, utan det slumpar sig olika. Och det är en väldigt lång berättelse. Nej, men det är så här att jag har alltid varit intresserad av skönlitteratur och läste mycket svensk skönlitteratur, modernistisk litteratur, och det var någonting som stack ut när jag läste, att det var många som pratade om eller uttryckte sin fascination för just persisk litteratur, skulle jag säga. Och jag blev nyfiken på var deras fascination kom ifrån. Och även andra kulturområden som Indien och så vidare som man återkom till i den svenska modernistiska litteraturen. Så det slumpade sig så att jag började läsa sanskrit på universitetet och läste i många år sanskrit, och sen så kom jag till en punkt där jag insåg att jag måste göra något av mitt liv, och då valde jag mellan persiska och arabiska. Arabiska skulle ta så många år att bemästra, medan persiska fick jag beskrivet för mig att det var betydligt lättare att bli bra på. Så jag började läsa persiska och bodde i ett år i Iran. Och det var väl efter mitt år i Iran som jag blev på något sätt förälskad i hela regionen på något sätt. Men framförallt det här persiska kulturarvet på något sätt. Och mitt intresse för Afghanistan kom till där också när jag bodde i Iran faktiskt. Och det kom sig framförallt av min erfarenhet av att se hur afghanerna fungerade och rörde sig i det iranska samhället, det iranska rummet. Man kunde se afghaner sitta, sarefalak och vänta på att bli upphämtade för att hitta något arbete för dagen. Alla sophanterare var afghaner. Jag kommer ihåg att jag bodde i ett rivningshus i södra Teheran, och då var det tyst på natten och mörkt. Förutom på andra sidan en rivningstomt där det alltid lös. Och jag undrade vad det var för någonting. Och det visade sig vara afghanska arbetare
som svetsade nätterna igenom sådär. Och så jag fördjupade mig i iranistiken eller den persiska litteraturen och insåg att afghansk litteratur sågs inom iranistiken som en fotnot nästan. Att man efterapade den persiska litteraturen på något sätt. Och jag har alltid varit dragen till det som liksom är outforskat, det som ligger i marginalerna på något sätt. Och vill lyfta fram det på något sätt. Och därför intresserade jag mig för afghansk litteratur. Och i och med det så upptäckte jag pashto-litteraturen som var ännu mer åsidosatt inom den här vetenskapliga disciplinen som håller på med iranska språk. Så då började jag läsa pashto i princip på egen hand och blev fascinerad av att, eller jag blev nyfiken på det och ville lära mig mer och mer om det. Så jag fastnade för Afghanistan helt enkelt, även om jag har ett stort intresse av hela regionen. Men just Afghanistan och de pashto-talande delarna även i Pakistan då, är mitt huvudfokus och intresse och någonting jag vill lära mig mer om och lyfta fram framförallt till en bredare publik. Vilket är svårt. Vad finns svårigheter? Ja, svårigheterna är att det är svårt att finansiera det helt enkelt. Det är, jag har alltid fascinerats av varför det har varit sånt svalt intresse för den här litteraturen. I och med att Afghanistan stod i fokus globalt sett i världspolitiken under många år. Och jag förstod inte varför man inte lyfte den här litteraturen som bär på så mycket kunskap, erfarenhet, uttryck. Så för att förstå Afghanistan så börjar man med skönlitteraturen, tycker jag. Inte policydokument skrivna av någon expert på Harvard University som aldrig har satt sin fot i Afghanistan. Utan hellre så läser man, då går man hellre till Pir Muhammad Karwans symboldikt. Eller Momtaz Orakzais skarpa, kritiska diktning i bunden form. Sådär. Eller varför inte Sultan Sade som berättar eller analyserar tillvaron under de senaste 30 åren. Sådär. Men jag har alltid tyckt det var väldigt konstigt att man inte läser, inte studerar afghansk litteratur om man vill lära sig någonting om Afghanistan. Och det är väl liksom symptomatiskt för hur dåligt man lyckades i Afghanistan med den här internationella koalitionen. Man liksom var inte intresserad av att lära känna Afghanistan på något sätt. Efter 10 år så skickade man dit några av militären betalda antropologer för att de skulle försöka förstå Afghanistan. Men vilket i mina ögon inte var ett lyckat projekt. De förstod inte Afghanistan ändå. Det här att skicka personer till ett annat land och komma tillbaka med dokumenter, det har sina rötter i kolonialism. Ja, absolut. Det betyder ingenting. Som Gertrude Spivak säger att can subaltern speak? Ja, just det. Så är det alltid nej. Det där har jag alltid haft problem med som forskare. Vad kan jag säga och vad kan jag inte göra? Vad ger mig rätten att säga någonting om dig? Och i det har jag sökt min tillflykt till översättningen, tror jag. För där är jag på något sätt fri. Om jag kopplar bort min egen röst på något sätt. Vilket inte alltid är lätt. Nej. Men jag blir någon sorts förmedlare mellan kulturer. Och jag säger ingenting om kulturen. Jag förmedlar den på något sätt. Och försöker vara så korrekt som möjligt. Men jag har haft jättemycket problem i forskningen kring Afghanistan. Hur ska jag förhålla mig till det här?
Politiskt? Politiskt. Och hur ska jag liksom förhålla mig till min egen bakgrund när jag beskriver det här och analyserar det här? Är det legitimt att hålla på med det här? Det är väldigt, väldigt svårt. Alltså. Jag har brottats med det mycket. Alltså. Till exempel när jag har skrivit någon artikel om kvinnors författande i Afghanistan. Vem är jag liksom att ha någon sorts åsikt kring det egentligen? Det är väldigt svårt. Jag har väldigt brottats mycket med det där faktiskt. Hur jag ska förhålla mig till det. Men när det kommer till själva litteratur, jag tycker det att dina texter har presenterat, som du säger, du försöker presentera det här liten litteratur som finns en del av världen till lite större publik, vilket vad säger då säger så här till svensk publik och förhoppningsvis för en svensk översättning till andra språk översättning. Och det där var det som var väldigt intressant för mig, för att du kan mycket klassisk säger man pashto och moderna litteratur, vilket är fascinerande. Hur kom det sig att du var så nyfiken? Jag menar, nyfikenhet gått så långt. Finns det någon skönhet i det här som drar dig dit? Skönheten är sekundär skulle jag säga, utan det är drivkraften i att förstå en annan kultur, och då har jag använt mig av skönlitteraturen som ett redskap helt enkelt. Skönheten kommer naturligt på något sätt. Det är inte primärt för mig att läsa, att se det litterära värdet i en text, utan jag vill lära mig någonting. Jag vill förstå Afghanistan utifrån skönlitteraturen snarare än att uppskatta dess estetiska värden. Men att det finns ett väldigt bra citat av den franska orientalisten James Darmestaire, som sa någon gång i slutet på 1800-talet, början av 1900-talet, att om man verkligen vill förstå vad en afghan är, så bör man lägga alla böcker åt sidan och istället lyssna på den här afghanens omedvetna bekännelser via hans favoritpoet. Så genom att en afghan citerar sin favoritpoesi så kan man förstå vem han är. Jag tycker det är så fint. Och det har varit ett ledord i min forskning också. Sådär. Alltså så min drivkraft är i att hålla på med skönlitterär översättning och i viss del forskning kring Afghanistan. Det är i grund och botten min kärlek till kulturen, landet och människorna som jag har fastnat för. Jag vet inte varför. något sånt är det faktiskt. Så det är min drivkraft är kärlek i det här. Annars hade jag inte gjort det. Jag blir inte rik på det här. Nej. Det finns inga pengar att tjäna i det här. Så det är någonting annat som driver mig. Det är inte akademisk kapitalism på något sätt. Det finns inga pengar för det här. Det är min kärlek till litteraturen.